Det är den som behöver mest mer av det. Ja. Eller ja, löv och svamp på det. Och pevinge. Ja, men lite försvar det. Ja. Eldblommor och sånt där. Nu får du egentligen ta bana 3. Jävlar, jag har 4 pevingar. Ja. Men vet du en sak med den borgen? Ja. Det är den borgen som man aktiverar P. Ja. Och så blir allt mint. Ja. Kommer du ihåg den borgen? Just det, ja. Då är det bra P-vinge. Mm. Det finns ett jävla rör längst upp på taket. Ja. Där är Vide. Ja. Det är en lurig jävel. Ja. Kommer du ihåg att den röda växten? Där måste man stjärna. Ja. Då måste man sprä. Här måste du ta en annan. Nästa, där är den. Hopp. Här, hopp över. Såg du att det var nära mål? Här. Nej, här var det mål. Fuck you. Nah. Jag ville bara rädda min skinn. Like a two. Like a two. Lite för sött ingångsmak. Hur många skedar tog du? 3. Oj. Mm, kanske bara en skopa, va? Ja. Eller en och en halv. En och en halv matsked. Åh, du skulle svamp. Jävlar! Jag går tillbaka nu, va? Rumpa före. Ruskana. Oh. Ruskana det. Nu blir det av. Ja. Får löv så är det hösten nu, Anders. Nej. Nej, flugsvamp. Du hittar flugsvamp i skogen. Nej. Ja. Kan du bli stor igen? Ja. Kan du bli Big Luigi igen? Hej då. Lepas dig. De där, de heter Mangers. Ja. Och ska du ta gudan? Ja, du är extra lite. Ja. Nej, jag plantar. Nästan en hel. Ta grodan för det. Ja, utan tre. Det är perfekt. Åh, jag ska rulla en bana. Och så ser jag för dem där. Åh. Nej! Jävla skit! Fuck! Hammardräkten var jävla bra här. Det kan ju förinta alla här, ja. Upp, upp! Nej. Inte mot mig! Inte mot mig! Nästa målsökande. Ja. Nu jävla. De här kan man... Nej. Massa brännmaneter. Ja. Wow. Det är ett helt stim av dem. Ja. En flock av dem. Spara. Sägs det? Oh. Nej, inte så. Jag bara en. Jo. Jag vill inte förkasta mig den. Nej. Ta femman eller fyran. Jag tar femman. Då kan du ta svampen. Jo. Oh. Den här minns jag. Jo. Oh. Här får man måste välja rätt väg. Jo. Oh. Tar du fel, då får du börja om igen. Släpp. Då får du börja om igen. Jo. Ska jag släppa mitt äpple, eller va? Ta med den.
Det är min souvenir. Ah! Nej. Vad sa du? Vad sa du oh nej för? Jag trodde att... Om jag fastnade? Ja. Nada, I don't get stuck. Det var rätt. Mm. För de andra är en block där, så ja. Osynlig block. Den vill jag ta, Anders. Ja. Men här är den block. Ja. Ja. Ni, vad sa du? Jag vill ta det här. Ah. Då får man löv och förstör dem. Ja, ah, just det. Här måste du springa. Nej! Shit. Så. Är det kul att göra så här eller? Kasta. Kasta sådana här block eller? Ja. Det finns så många rör. Ja. Gå in och ut på. Jag skulle nog inte säga fuck egentligen. Nej. Jag har byggt en bro för mig själv. Kan gå över. Släpp. Krockar jag väggen så? Jo. Då dör de ju. Är det något där uppe? Det är något här. En flygsvamp. Aha. Tack för kortet. Ännu inte. You are welcome. You are welcome. Åh. Nej! Jag var 10. Men sluta hänga dig. 10 chokladmint. Åh! Jag vet var. Och resten då? Åh nej! Det såg ut som väldigt dystert för Anders. Där var det ett instant fail för Anders. Nej, inte fail. Det var instant fail. Den får du verkligen bespara på. Oh. Jag skulle nog säga värd 8 då. Ja. Bowsers värd. Jag har en till en sån direkt. Om du ser det här. Där. Men bläddra. Bläddra skiva. Du kan bläddra upp ja. Kan du inte det? Ner. Jo. Är det upp till dig? Jag bara säger det bara. Just det. Jag bara säger det bara. Varför trycker jag på B-knappen? Ja. Jag skulle trycka på Y-knappen istället. Vad gött. Nu är det en groda. Ja. Grodan Bali, Anders, nu. Aha. Kallestropp. Ehe. Slåst! Fuck! Låst. Varför är det låst? Det är låst i en fågelbur. Eller soundeffekts på den. Ja. Nej, grodigt. Åh, det var häftigt rakt den. Ja, vilken tur. Bana 4. Nej. Wait, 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 wait.
Hammardräkt kan döda dem. Jo. De där blommorna. Men kom i... Nej! Nej! Varför kommer det hela det? Nej. Jag bryr mig inte. Fuck. Aj. Aj, det bränns på assen där. Och sen lite på foton där också. Helvete. Till och med. Ja, jag skulle ha en blomma till. Eller isblomma. Ja. New Super Rose. Ja. Woo! Ta eldblomma. Eller... Vad ska man ta? Nada, nothing. Ja, du måste. Instant fail! Fuck! Där får du en blomma. Smaskens. Delicious. Ja. Vad gött med dem blomma. Kan man ta bort. Och den jävla... Burfa? Ja. Burfa. Fire. Och en gång till. Fire. Och den också. Nice. Jävla bläckfisk. Fire. Bra. Kommer inte döda då? Nej. Dammit. Bara med hammare kanske. Nej, det går inte heller. Nej. De är odödliga. Ja. Eller ja. Fire. Aj, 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 du tappar den. Såhär. Upp, ner. Oh! Fortsätt rakt fram. En till. Fan, bra. Ner där. Då kan man inte dö. Nej. Nej. Upp. Fan. Fan. Sluta dörren! Kill det blomma! Nej, det går inte! Det tar så bra! Skål! 63x eller? Ska du göra borgen eller ska du göra den där... Nej. Växten. Växten. Eller munchers. För jag har ett hemligt vapen. Ta stjärnan. Jag tänkte rätt. För man måste springa på de banorna. Jaha, just det. Neråt. Ja. Jag har inte den. Ja. Ta en svamp då. Förstoring. Lycka till. Jag skulle ha något. Fuck! Du måste ta sats. Ja. Spring och hoppa. Ja, bryt! Fuck, nej, ja! Varför kan... Babom! Du har en säkrare rumpa sådär, då. Ja. Då fastnar du då. Ja. Ja, men ta fast din byxor sådär. Nu har du... Kan du aldrig hoppa ur dem? Nu kan du döda dem med eldblomma. Oh my god. Nej, det går inte heller. Va? Nej. De är också odödliga. Va? Två fiender. Kan du inte döda ens? Ah! Wow! Det var cool! Wow! Jag bara... Ja. Den var fräck. Det där är jävla highlight nu. Ja. Det där är riktig höjdpunkt. Ja. Robban. Nu ser jag bollar och jävla. Så här ska man göra. Ja. Bra. Wow.
Oh! Oh my god. Fuck you. Här är det i mitten. Och då får man så här. P. Det skulle du ha haft. Fan. Shit. Tack. Det gör det. Lycka till på pengaborgen. Du tog fel då. Jag vet. Jag... Du tog fel. Men. Ska man ta? Anka. Anka borgen. Va? Jag gjorde ingenting. Ankaret gjorde inget jävla dugg. Nu är det pengaborgen. Ja. För här blir det mycket pengar. Ja. Och det finns dörrar att gå in på. Ja. Men du måste trycka på P-knappen först. Du måste ha vinge. Ja. För det är det här rummet så att det finns rör. Ja. Och gå in på. Och där går till via bossen. Ja. Jag tror att den blocken ger dig eldblomma. Ja, eldblomma. Ja. Nej, du måste ha lövet. Ja. Nej! Rakt ner i tomatsoppan. Förresten, det där röret, oh. Du kom ut från ett annat håll. Ah, perfekt. Jag tänkte göra så. You thought what? Jag tar upp P-vinge. Då blir jag väldigt petig nu, det. Oh. För att det är på P. Ja. Petig nog. Nu ska jag spara. Oh. Va? Nu kan du flyga uppåt. Om du vill. Det finns hemliga vägar. Ovanpå. Där var det. Jag letade efter. Nej, det var fan stopp där. Här får man jäkla mycket mynt. Jag säger det, mycket mynt va? Ja. Och det var stopp. Ja. Men man kan repetera. Ja. Du kan göra om det här. Just det. Titta. Ja. Då får vi mycket points sådär. Ja. Då kan vi få mer... En hemlig! Nej, jag väntar med den. Ja. Jag väntar med den. Vi får mycket poäng om vi gör det här, Anders. Ja. Så vi kan få mer av de här korten, tänker jag. Ja. För värld 8 får man ingen kort alls. Nej. Det är vår sista chans, Anders. Ja. Jag vet med tiden. Jag har koll på tiden, Anders. Ja. Jag hinner ju. Jag har ju P-vinge då. Ja. Zip. Det är ett trick som man kan göra. Ja. Om du har lite extra vin. En gång till. För det är timen. Tiden. Nu ska man välja rätt rör. Ja, det kom där. Finns det någonting uppe? Nej. Nej. Bara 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 bara. Där är röret. Är det intens musik nu, Anders? Ja. Nä! Ah. Va? Vem vann över flygtävling? Jag vann. Han försökte ta med det. Ja. Nej, det blinkar fortfarande. Ja. Den är lite värdelös. Öppna där. Ja. Det finns bara ett rör och vidare.
Nu får han mustaschen. Oh. Here we go. Nej. Ja, lite mustasch där. Toad hade lite mustasch under haken, så det. Jag skulle verkligen spara. Man måste ha någonting sådär. För sista världen är tuff. Med pansarvagnar och massa båtar än. Ah! Shit! Jag får... Ah! Oh. Oh shit. Ja just det, jag kan göra så. Är jag död eller? Ah! Dammit! Vad fan? Nej. Nej! Ja! Damn it. Det var ett supermisslyckande från dig. Jo. Det var inte bra. Nej. Det var inte kul. Det här minns du nu, va? Ja. Nej! Där. Ha. Det är lurigt. Vad är fjärd? Bra, Robban. Upp. Sen hoppa över till nästa. Så. Nästa. Sen nästa. Över. Vänta. Så. Den. Oh. Vilka fina blommor. Jo. De är inte hur farliga hur som helst, va? Ja. Jo, de är dangerous. De har sylvassa tänder lika som perajer. Oh. Lika som perajer. Så ja. Perajer är jättefarliga. Jo. De har så kraftiga käkar av dem. Det finns mega perajer. Nej. Ja, men då är det filmer det. Ja. Sandsharks och det. Ja. Sandhajer. Vad kommer man här? Nästa portion av världen. Here we are. Varför har jag inte en extra mål? Då skulle man gå där och sen ner. Eller svampen. Ja. Vad har vi på nummer 8? Alltså här köttätande växter. Vem skjuter 2 och 2? Eldbröderna. Ja. Du sa ja. Jag tror inte de är eldbröder. Nej. Nej, piranha. Här måste man egentligen tajma. Pirata plants heter de. Jo. Inte Fire Brothers. Du förväxlar dig, Anders. Jo. Hopp. Nej, men fan. Först vid. Jump. Oh, så nära. Oh, här måste jag tajma. Nej. Jag skulle man ha tid. Game over. Ja. Jag gillar att lyfta upp händer i luften. Woo! Nej. Nej, vad säger du? Svamp är gott. Nej, men jag tänkte på tillbakavägen. Ja, men tittar du faktiskt eller vad det? Ja. Kan du ta alla grejer? Perfekt. Se. Perfekt. Nej, det finns inget negativt med det. Ja, det var jobbigt med... Jag gillar hur jag lyfter upp händer bara. Ja. Mew!
Jag dör här! Ännu en sån till jävla växt. Munchers. Jag ska byta öronen istället. En lite större örokåpor. Ja. De är för små för dina öron. Eller tar jag inte så eller? Lägg de svarta hörlurar på bordet då. Ja. Sony hörlurar. Toa igen? Nej. Bara så att vi toa igen, Karabell. Nej, fucking munchers! Ja. No! Oh! Oh! Jag klarar mig. Fuck! Fan, jag är lite marig men jag skiter i det. Jag vann. Fuck. Nu då? Vad hade vi där för något där? Goda svampar. Steka steparna sen. Kantareller. Kattisar. För de är gula färger. Är det en bra volym? Jag måste höja. Ätningar. Perfekt. Ja. Konstigt att det skulle vara tre nollor på varje bana. Förresten. Jag har märkt en väldigt viktig detalj. Ja. När man får game over, ja, då får man till noll. Ja. Wow. Just det. Men jag har aldrig fått game over. Nej. Vilken är rätt? Den är det. Den. Tajmar jag? Nej. Nästan. Jag har hållit min score hela tiden. Ja. Elfman! Ja, två stycken. Och två sen då? Hammardräkter? Kanske. Vad säger du kanske? Du har ju det. Ja, jag har två. Nej, busa med mig nu. Busa tillbaka Anders här. Ja. Han kommer i fullt styrka än Anders du? Nej. Jamen. Han ska in i röret så. Men! Nej! Men den där! Och svampen! Varsågod. Det var inget. Ja. Jag har ingen fara. Nu får du... jag vet inte om den skulle... Om den är passande för väg 8. Nej. Det finns ingen... Det finns ingen vattenbar i väg 8. Nej. Bara lava. Jag undrar. Om jag tar... Det röret, vad kommer man då till? Pröva. Nu blockeras du. Ja! Yes! Ja, som vanligt. Ja! Oh my god. Rensa röret ordentligt. Här är jag nu. Min andra son. Munnen! Nej. Nej, mustasch. Ja. Men han har fin mustasch han har. Väldigt coolt mustasch han har. Wow. Jag är så avundsjuk. Där är han nu. Another one! Ah, sabla!
Det blir smörgås. Ibland får jag alltid... Varför är det en hatt på en stjärna? Varför är det inte? 9 eller 8? Tajma och klart. Gör du det? Ja, igen. Här får jag inga... Men sluta skjuta mig jävla! Nej, jag missar ju. Vad fan? Du har misshoppat. Du har misshoppat totalt. Ja. Det där! Du missar knappt riktning. Ja. Åh, oh, det var roligt. Det var svårt. Prova det. Den är... hopplös! Här får man ingenting. Här är en jävla... Vad sa du? Taj! I'm master, you know. Där får man ju någonting. Ja. En stjärna. Atcho! På skallen på taggbarn. Ja. Aj, det gör ont, gör det. Nej, nu är jag hårdhandskarna. Oh. Dags att blomma. Oj. Oj, fel håll. Jag trodde jag var en bana. Bana upp då. Röret är en bana, yes. Yes. Det är så genialt, Anders. Det är så genius av det. Ja. Röret är en bana, säger du. Ho. Jag klarar mig. Ho, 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 ho. Varså. Vad gjorde du här? Ja, jag hoppar. Ja, men förlora en. Jag tar godis. Inte lakrits. Kan man ta fram en sån påse med kringlor? Gillar Anders lakrits? Nej. Katten? Eller lakrits? Katten det. Nej, jag tror inte. Kan väl nog lukta. Det som luktar så. Det är en katt i påse, Misa. Ja. Jag får ta min sista album i alla fall. På den här banan alltså. Ja, Misa. Luigi! Ja. Elbruma Luigi. Ja. Jag får... en bara. Nej, jag missade. Nej, jag tappar den! Missa lite på kanten då. Ja. På röret. På röret. We must do this. We must finish. Ja. Den här banan. Jag väntar nu. Ja. Jag tajmar på varje...
Nej! Ja. Ja. Förresten ska jag ta hammare nu. Punktslut. En hammare. Och spara en. Ja. Varför tryckte jag på? Men åh! Åh! Oh my god. Oh. Woof. Oh. Oh. Okay. Oh, du kan till och med här nu. Ja. Här har jag dött. Oh. På gånger. Du kommer förbi där. Bollen är ju lurig. Jag tänkte att den... Vänta. Kolla här nu. Jag gör. Jump! Vänta. What the hell? Efter... Och... Hoppa! Ah! Vad fan! Woo! Sen. Den var på piken där då. Ja. Den träffade på skallen. Jag körde bara rått, ja. Ja. Jag väntar. Här kommer ingen på det röret. Fan! Jag tror att du tappar den. Åh, god. Nej, fan gick jag och eldbollde. Ja. Eldbollsfittan. Nu får du spara nu då. Ja. Fuck. Kasta ovanför dem. Miss. Oh! Kasta. Nej, du missar. Missar hela tiden. Det går inte. Hoppa och kasta. Ser du? Du får lite mer jump där. Du får mer kraft när du kastar. Ja. Är det bara omedelbart säga ja, Anders? Ja, fullt. Eller är det bara omedelbart ja, va? Ah, du förlorar det också. No. Nu har du inga... No. Nu får du verkligen spara nu. Med power-ups. Nej, jag får grejer ändå. Ja, men du får ingen armad direkt här, bro. Nej. Nej, det var på isvärlden. Ja. Ja. Då får du spara lite krut av det. Ja. Det var Dotta. Bowser's Dark World. Som det heter. Dark World, jag är säker på. Haha! Äntligen! Ja. Nu är det nytt här nu. Ja. Oh. Motherfucker! Hopp! Oh! 7-2. Oh my god! Nej! Fan, och spruta fire! Eldbollar? Här måste du tajma. Och sen hopp. Jag skiter i de blocken. Ja. Fan, där inne sprutar eld. Ja. Böller. Drr. Äntligen. Nu får du ta chansen nu. Oh. Och svampar också allt det där. Ja. Nu är det sista att samla här. Oh.
Och så finns det de barnen som drar in dig, kommer du ihåg dem? Händerna? Ja. Hej, man. Va? Löv! Vissa luktar. Känner du någon distinkt lukt på Anders fot? Känner du då det? Du kanske ska ställa kopp på golvet. Hon kanske hoppar upp. Eller där. Ska du hoppa upp, Lisa? Skägg! Ni är det mustasch? Nej. Mustasch, hur är här nu? Nej, det var ingen skägg förresten. Du glömde svart. Nja! You can't forget this shit. Katt du... Nej men! Halt dig grodräkten. Två grodanboll. Två grodanboll, Anders. Vad är det här? Det ses. Vem har spader? Jag har spader här. Vad har Anders på kortet? Har han spader? Eller har Anders klöver? Eller har Anders hjärter? Kanske. Har du en femma? Nej. Jag finns i sju. Har du en sexa? Nej, det har jag inte. Du tar det först. Ja, jag bara... Dubbel! Nej, helvete också! Det går att lura den lite! Helvete! Här! Ja, säg va. Varsågod! Tack! Detta är for you, Anders. Nej! Okej. Ta nya. Nej, vad fan! Ja! Den är snabb några gånger. Den hoppar. Och spara. Ja. Ser du? Nej. Tack. Nej. Det här gör jag för extra generositet här nu. Ja. För dig, Anders. Nej, men varför... Säg vad det är. Sorry. Jag har koll. Ja. Tänk nog. Bra. Nej, vad? Nej. Yes. Bra då, va? En 10. Varsågod. 20! Tack. Hade vi en... Nej, P up. Den då? Bra Robban. Nej! Varför hoppar den upp? Fan, vad fel du har. Ja, för att... Få rätt nu. Den här, ja, är lite lurig. Ja. Den hoppar över 2 eller 3. Ja. Det är därför jag har dem här. Ja. Oh my fan. Ja, det var P-appen. Jag måste ha en 10. Där då. Med en stjärna. Och är P-appen... 20! Vad är det där? Nej, ens. Du får aldrig rätt. Nej. Fan, du är superdålig på det, Anders. Men vad fan? Vad är den? Nej, ens. Fan, den. Där då? En P-app! Nu repeterar du ju. Ja. Du tar ju samma kort. En 20? Visst är snabbt fan. Du tar ju samma kort nu hela tiden. Du har missat. Du har missat att du tagit ett kort, Anders. Ja. Och jag vet vilket. Där. Nej. Nej, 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 nej. Du har missat ett, vet jag. Bredvid 10:an, en kort. Du har inte tagit den. Ja, varför hoppar du? Den. Nej. Hitta 10:an. Hitta 10:an. Där då. En,
Men sån. Där då? Nej. Vad är den nu då? Den är lite lurig. Svamp. Där då? Nej, en svamp. Såna. Men vad i helvete har den lurat mig? Svamp. Den har inte lurat dig. Det är bara att du måste hitta tian bara. Ja. Har du tagit längst ut där på kortet? Längst ut? Inte där. Andra hållet. Längst ut på mitten, Anders. Där. Ja. Tror på det? Tror på det? Kan inte vara slö som en snigel. Så. Får jag ladda? Så. 20. Vad gott. Vad är 10? Jag vill ha 10 spänn av det. Jag vill ha betalning snart, Anders, tack. Kan jag ge mig 10 snart? Där? Nej, stjärna. Nej. Då är det där. Nej. Fuck. Där var du. Ja, där var jag. Nej. Där tog du mig. Du nu. Tog mig på min... Där. Du tog mig, Anders. 20. Åh, jävla. 20. Ska du trycka eller ska spara? Nej. Skulle jag ha sparat det? Ja. Oh. Ja. Kanske inte ska vara snabb om man ska spara. Ja. P-appen. P-app. One app heter det. Jaha. Inte P-appen. Nej. Du ser det på en telefon eller? Ja. P-appen eller? One app heter det. Ja. Jesus Christus. Inte P-appen. Pratar som en smarttelefon gör han nu. Ja. Anders. Det är inte P-appen. Nej! Är jag snäll som jag där till det eller? Ja. Det skulle jag ha sagt. Jag skulle ha... Ja. Save. Nu sa du någonting där då? Ja. Jag väntade mig någonting från dig. Det är bara de här två kvar. Ja. Hansa. Vad har du förlorat? Allting i princip. Ja, nästan. Your life, maybe. Your life, maybe. Bara. Det. Du. Jesus Christ. Ah, du gick tillbaka. Ah, vad fan. Snabbt. Perfekt. Nu får du tvätta dig, Anders. Fattar du? Tvättbjörn. Får du tvätta dig? Luigi. Åh! Ja, du vet inte vad du säger ja för. Nej, du vet inte vad du säger ja för. Kom igen. Anders minns inte vad det här var banan, va? Hä? Det är labyrint där, Bonio. Jo. Jo! Ja, vad fan? Nå! Nähä! Du är fördömd. Jo. Och fastnar för evigt och hoppar där. På notblocken. Fuck! Han är för evigt fast där. I samma hopp och hopp hela tiden. För all evighetstid. Forever and ever. Kommer Anders hitta den rätta vägen? Kommer han hitta rätta vägen? Kommer ja. Anders hitta den rätta vägen? Nu är det 190 sekunder kvar. Och han tog fel väg. Helvete. Nu får du gå tillbaka. Nu får du gå tillbaka med dig, Luigi.
Fuck! Take it! Feedback! Nej, du ska vara stor! Ja! Shit! Men, upp! Upp! Där kom jag. Där kom jag! Jo! Jo! Jävlar, jag tampar supersika. Och du missar. Du fick en sån här. Det är godisvampen. Med hans smak. Eller yoghurt smak. Om man tänker på färgen. Jag ruttar det. Nu är vi snart på väg, dottern. Ja. Ska man ta mer kaffe eller?